شالوم شالوم بيتسب إخزابير أملاخ سلام تأجاني كروستوس مسكولهم يو كم يسأنيكم Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vara med er. ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘላለም ጎይታዩ ከም ትኩሉ ጊዜ ንጎንጎ ፕሮግራም ነቅርበልኩም ሎም ድማ ንማዓልቲ ዝኸውን ቃል ሒዝናልኩም መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med det dagliga ordet så som vi brukar göra. ምስናይ ቅሬትኡ ናይ ስፔንስካ እንድተወሰነ መዓልታት አጥፊናልኩም ቀኒና ሕጂ ግን ብኻልእ አሰራርሓ ተመሊስና ኣለና Vi ber om ursäkt att den svenska delen har varit borta, men nu har vi kommit tillbaka med den. ኩሉ ጊዜ ንጎንጎ ክልተ ቪድዮ ክንለቅልኩም ኢና Så varje morgon kommer vi skicka 2 klipp, 2 olika videos. تحنتي بسفنسكا دلالتها تحنت دما بتغرينيا طرح Den ena är bara på svenska och den ena är bara på tigrinja och den andra med båda två svenska och tigrinja. ስለዚህ እቶም ትግርኛ ጥራሕ ክትሰምዑ ትደሊ ልክዕ ዛ ቪድዮ እዚኣ ኣላትኩም ከፊትኩም ረእዋ Och de som vill endast lyssna på tigrinja, ni har den klippen och ni kan kolla på den. ክትፈትዎ ተስፋ ገብር Och vi har hopp om att ni kommer gilla det. ሎሚ እንካፈሎ ቃል ናይ ህልውንኡ ሓጎስ ዝብል እዩ Dagens ord det är glädjen från hans närvaro. ሪኹም ዝተፈላለየ ዓይነት ሓጎሳት ኢና ደቂ ሰባት ኣብ ህይወት ነስተማቕሩ Vi människor njuter av olika sorters av glädje i våra liv. ካብዚ ኣብዚ ዝረአ ዘሎ ዓለም ዝመጽእ ሓጎስ ኣሎ Det finns glädje från den här världen som vi ser fysiskt, det finns glädje från den. ዝኾነ ነገር ኣብ ህይወትኩም ደስ ዘብለኩም ነገር ምስ መጸ ናቱ ሓጎስ ኣብ ህይወትኩም ተስተማቕሩ ትኽእሉ ኢኹም Och ni kan njuta av när någonting i era liv händer, något som ni har längtat efter. Det är en glädje som ni kan ha. ነገር ግን ኩሉ ናብ ህይወትኩም ብደገ ዝመጽእ ሓጎስ ኣዝዩ ሓጺር ዕድመ እዩ ዘለዎ Men allt som kommer från det yttre in till era liv, glädjen, den varar bara kort. ምክንያቱ ነቲ ሓጎስ ኣንጺልኩም ዘሎ ናይቲ ሓጎስ ሶርስ ምንጪ ሓላፊ ስለ ዝኾነ Och det är för att det källan som har hämtat den glädje för stunden, den är inte för evigt. Den varar kort stund. ንዛረበሉ ሓጎስ ግን ካብቲ ዘይሓልፍ ናይ እግዚአብሔር ህልውና ዝወጽእ ሓጎስ እዩ Men dagens glädje som vi kommer prata om, det är en glädje som går utöver allt. Glädjen som kommer av Guds närvaro. እዚ ሓጎስ እዚ ዝኾነ ሰብ ክጥቀመሉ ይክእል እዩ Den här glädjen kan inte vem som helst använda sig av. ናይ ግድን መጀመርታ ነዚ ሓጎስ ንኽትጥቀመሉ ብክርስቶስ ኣሚንካ ዳግም ክትውለድ ኣለካ Så det första steget för att kunna använda sig av den här glädjen, det är att du behöver bli pånyttfödd genom att ta emot Kristus i ditt liv. ጎይትነት ናይ ክርስቶስ ኣብ ህይወትካ ክትውጅ ኣለካ Du behöver förkunna hans herrskap över ditt liv. እዚ ናይ ካልእ ደረጃ ሓጎስ እዩ Det här är en annan nivå av glädje. መጽሓፍ ቅዱስ ፊልጵ 4:4 I Filippibrevet kapitel 4, vers 4. ብጎይታ ኩሉ ሰዓት ተሓጎሱ ደጊመ ተሓጎሱ እብለኩም ኣለኹ Det står, gläd er alltid i Herren. Än en gång vill jag säga er, gläd er. ሪኹም እዚ ሓጎስ እዚ ብነገራት ብስራሕ ብገዛ ብገለ ተሓጎሱ ሓጎስ ኣይኮነን Sen den här glädjen, det är inte en glädje du glädjer dig genom arbetet eller jobbet du har eller skolan och allt annat. እዚ ሓጎስ እዚ ብጎይታ ተሓጎሱ ሓጎስ እዩ Det här är en glädje där du är glad i Herren. ናይዚ ሓጎስ እዚ በዓል ቤት ጎይታ እዩ Den här glädjens styr är Herren. ናይዚ ሓጎስ እዚ ምንጪ ጎይታ እዩ Den här glädjens källa är Herren. ስለዚ እዚ ሓጎስ እዚ ጎይታ ዝምንጩ ስለ ዝኾነ ኣብ ህይወትና ዘምጽኦ ነገር ኣለዎ Eftersom källan i den här glädjen är Herren, så har det någonting som den hämtar in i våra liv. እዚ ሓጎስ እዚ ካብቶም ዋና መፋትሕ ነቲ ዝለዓለ ህይወት ብክርስቶስ ዘንብረና መንገዲ እዩ Den här glädjen, det är en stor nyckel som får oss att leva det högsta livet som vi är kallade till. ዝለዓለ ሓጎስ ናይ ጎይታ ኣብ ዝለዓለ ህይወት ናይ ጎይታ የንብረና Den största glädjen i Herren får oss att leva det högsta liv som Gud har förberett för oss. እዚ ሓጎስ እዚ ናይ እግዚአብሔር ጸጋ ኣብ ህይወትና ዘብዝሕ ሓጎስ እዩ Den här glädjen är det som gör att Guds nåd ökar i våra liv. እዚ ሓጎስ እዚ ናይ ኣምላኽ ሓይሊ ኣብ ህይወትና ከም ዝረአ ዝገብር ሓጎስ እዩ Den här glädjen är en glädje som gör att Guds styrka syns via våra liv. እዚ ሓጎስ እዚ ናይ መንፈስ ቅዱስ ሓጎስ እዩ Den här glädjen, det är den heliga andes glädje i våra liv. እዚ ሓጎስ እዚ ካብ ናይ እግዚአብሔር ህልውና ብመንፈስ ቅዱስ ዝወጽእ ሓጎስ እዩ Den här glädjen, det är en glädje av den heliga ande som kommer ut genom Gud. እዚ ሓጎስ እዚ ነቲ ትክክለኛ real life in Christ enjoy ክትገብሮ ዝሕግዝ ሓጎስ እዩ Den här glädjen, det är en glädje som gör att du får njuta av det nya livet, det nya skapelse du har fått av Kristus. መዝሙር ዳዊት 16:11 I Psaltaren 16, vers 16, 11 vers 11. ንመንገዲ ህይወት ተሕብረኒ ኣብ ቅድሚ ገጽካ ናይ ሓጎስ ጽጋብ ኣሎ
أبيمانكاون نزل ألم بتسنالو يبل. Det står, du visar mig vägen till liv. Hos dig finns glädjens fullhet, ständigt ljuvlighet i din högra hand. ريخم أكدم جس كايلو زولو أبهلونا خا مالتيو. Herren säger, hos dig finns det glädje, det är inför ditt ansikte det menas. أبهلونا أملاخ حجوسنا يجزي الله. I Herrens närvaro så finns det Herrens glädje. مخنيات هلونا أملاخ فتوم سفراي. Det är för att Guds närvaro det är en fullkomlig plats. هلونا أملاخ ناي كبر بوتاي. Guds närvaro det är en härlighetens plats. أبتهلونا أملاخ زلوا أبو حزن إلا. I Guds närvaro finns inte sorg. أبتهلونا أملاخ زلوا أبو قدونا زبال نجار إلا. I Guds närvaro finns inte förluster. أبتهلونا أملاخ ملأت بلوتسنت فتوم نجار تراحي زلوا. Och det är för att i Guds närvaro finns endast fullhet. Allt är bara mättande. سلزي نفسنا بهلونا أملاخ كتجزأ أنت جميرا. När våra liv börjar bli kontrollerat av Guds närvaro. هلونا أملاخ أبيوتنا أنت أكنستما أرجميرنا. Om vi börjar njuta av Guds närvaro i våra liv. إذا هلونا زخاب تحرب هيوتنا زمتقو حقوسنا يكرستوس. Och det första det kommer hämta i våra liv det är Herrens glädje i våra liv. أنت دا كل جزء أبزهلونا نمالس ندلو قينا. Om vi vill alltid vandra i den här glädjen. إتأمكو من قدي حبرت منفس قدسي. Och det är endast nyckeln är att spendera tid med den heliga ande. سلزي كالاي كورنثوس 13:14. Därför andra Korinthierbrevet kapitel 13 vers 13. ጸጋ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስን ፍቅር አምላክን ሕብረት መንፈስ ቅዱስን ምስኩላትኩም ይሁን አሜን። Så säger andra Korinthierbrevet kapitel 13 vers 13. Nåd från vår Herre Jesus Kristus, kärlek från Gud och gemenskap från den heliga ande åt er alla. ሪኹም ምስ መንፈስ ቅዱስ ቀጻልነት ዘለዎ ሕብረት ተዳለኩም። Om du har en gemenskap som är kontinuerlig med den heliga ande. ህይወትኩም ኩሉ ጊዜ ኣብዚ ፍጹም ናይ ህልውና ሓጎስ ክትረኽብዋ ኢኹም። Ni kommer finna era liv i den här fullkomliga glädjen som kommer från Herren. ብዙሓት ክርስቲያናት ግን ሽግርና ነቲ ምሳና ዘሎ ጎይታ ንዕኡ ታይም የብልናን። Och det är många det misstag som vi gör många kristna det är att vi inte har tillräckligt med tid med den gemenskapen av den heliga ande. ስለዚ ኢና ናይዚ ሓጎስ ውጽኢት ተጠቀምቲ ዘይንኸውን። Därför vi inte kan njuta av eller använda oss av den här glädjen som är skriven här. ሉቃስ ምዕራፍ 11 ካብ 41 ክሳብ 42. I Lukas evangeliet kapitel 10 vers 41 till vers 2. ኢየሱስ ድማ ማርታ ማርታ በብዙሕ ነገር ትጭነቕን ትጉሂን ኣለኺ እቲ ዘድሊ ግና ሓደ ጥራይ እዩ ማርያም ሲ ካብ ኣዝዩ ውሰድ ጽቡቕ ግደ ሓርያላ ኢሉ መለሰላ። Jesus säger, Herren svarade henne, Marta, Marta, du gör dig bekymmer och oroar dig för så mycket. Fast bara en sak behövs. Maria har valt det som är bäst och det ska inte tas ifrån henne. ሪኹም ማርታ ነቲ ዋና ክርስቶስ ኣብ ቤታ መጺእ ኩሉ ኣክንዳ ኣብኡ ፎክስ ትገብር ኣብ ብዙሕ ነገር ኮለል ክትብል በእምሮኣ ስለዚ ጀመረት ዕረፍቲ ሲኢና። Här ser vi Marta började bekymra sig och upptagen med mycket saker när den viktigaste personen kom hem till henne. ማርያም ግን ንየሱስ ምስ ረኣየቱ ኣብ ትሕቲ እግሩ ኮይና ንናቱ ሓጎስ ኣብ ህልውንኡ ተስተማቕሮ ነይራ። Men Maria, när hon såg att Jesus var där, hon kom framför honom istället spendera tid och njöt av den glädjen i hans närvaro. እንተ ደኣ ነዚ ብክርስቶስ ዘሎ ሓጎስ ኣብ መዓልታዊ ህይወትና ደይ ነስተማቕሮ ኮይና Om vi inte njuter av det här glädjen som är av Kristus varje dag i våra liv. አንጻር ሓጎስ ንጭንቀት ማዕጾ ክንከፍት ኢና ማለት እዩ። Det vi gör är vi öppnar en annan dörr som är motsatsen av glädje och det är bekymmer. ልብና ብብዙሕ ነገር ተሸቃልን ተጨናቕን ክኸውን ክጅምር እዩ ማለት እዩ። Då börjar vår hjärta bekymra sig och oroa sig för många andra saker istället. ብምጭናቕናን ብምሽቃልናን ከዓ ብዙሕ ጽቡቕ ነገር ኣብ ህይወትና ክነጥፍ ኢና። Och genom att vi bekymrar oss och oroar oss så förlorar vi mycket saker i våra liv. ብምሕጓስና ግን ብዙሕ ጽቡቕ ነገር ኣብ ህይወትና ክንሕዝ ኢና። Men när vi gläder oss i våra liv istället så tar vi vara på många saker i våra liv. ኩሉ ግዜ ጭንቀት ነቲ ዝኸበረ ነገርካ ኣዒንትኻ ከም ድሽፈን እዩ ዝገብረካ። Och det är fast oftast bekymmer och oro gör att du blir blind för de värdefulla saker som du har. ከለካ ዝረአ ነገር ከም ዘይብልካ እዩ ዘርእየካ። Det gör att du inte ser det du har egentligen. ሓጎስ ድማ ነቲ ኣብ ህይወትካ ዘሎ ጽቡቕ ነገር ንዕኡ ኣዒንትኻ ከም ዝኽፈት እዩ ዝገብረካ። Men glädjen gör att du öppnar dina ögon för de bra saker som du har i ditt liv. ስለዚ ኢየሱስ ኣብ ማቴዎስ 6:25 Där ser vi i Matteus evangeliet kapitel 6 vers 25 står det så här. ካብ መብልዕሲ ህይወት ዶ ኣይትበልጽን ካብ ክዳንሲ ስጋ ዶ ኣይበልጽን ስለዚ ንህይወትኩም ብትበልዕዎን ብትሰትይዎን ወይ ንስጋኹም ብትኽደንዎ ኣይትጨነቑ ብለኩም ኣለኹ እዩ። Det står, därför säger jag er, bekymra er inte för mat och drycka,
att leva av eller för kläder att sätta på kroppen. Är inte livet mer än födan och kroppen mer än kläderna? ريخم إذا بكرسوس محقوا سمع أنت وهيوتكم تدي تلاميذكم. Om ni inte lär er att vara glada i Herren varje dag i era liv. كبر نجار حسكم بزح حسر نجار كتشلنا وخجموا ريخم. Det som händer är att även när ni bär värdefull sak, ni kommer oroa er för det som är litet. ጭንቀትን حقوسنا بهيوتنا ዝተفلالي نجار يبلمصو. Bekymmer och glädje hämtar olika saker i våra liv. ቁጥር ሓደ ትጭነቁ እንተዳ ኣኹንኩም Nummer 1 är om ni bekymrar er. ንኽቡር ነገር ኣዒንትኹም ይሽፈን Ni blir blinda för det som är värdefulla saker. ምክንያቱ ዝጭነቁ ሰባት ኩሉ ግዜ ንኽቡር ነገር ኣዒንቶም ተሸፊኑ ንሕሱር ነገር ኣዒንቶም ዝኽፈት Och det är för att alla personer som bekymrar sig, de blir förblindade av de bra saker som finns i deras händer runt omkring dem och endast ser på det som är lågt. ሓጎስ ናይ ክርስቶስ ኣብ ሂወትኩም ክፈስስ ተጀሚሩ ግን Men om Herrens glädje börjar öka i era liv, ብኣንጻሩ i motsatsen, ንጽቡቕ ነገር ኣዒንትኹም ይኽፈት era ögon öppnas för det som är värdefulla saker. ንዘይጽቡቕ ነገር ድማ ኣዒንትኹም ይሽፈን Och era ögon blir förblindade för det som är lågt och litet. እንተ ደኣ ሓጎስ ኣብ ሂወትኩም ዘየለ ካልኣይ Om inte glädjen finns hos er, den andra punkten, ኣብ ሂወትኩም ካብ ምውሳኽ ብመንፈስ በእምሮ ብስጋ ክትጎድሉ ትጅምሩ det som händer är att ni inte ökar er stadiga liv när det gäller er andliga, fysiska och mentaliska liv. بحجوز كريستوس كتمالالسون تجميركم جن أبيوتكم كل جزء بمنفس بأمره بالسجا بخلو اندادو معكم تقولوا. Men när ni börjar fyllas av det Herrens glädje i era liv, det som händer är att ni börjar öka i alla områden, det andliga, det mentaliska och det fysiska. سالساي أنت دا بحجوز دي تمالالسونكم. Och den tredje punkten, om ni inte vandrar i glädje, كاب أمنت كتقولوا تجمروا. det som händer är att ni börjar sjunka från tron. أنت دا بحجوز كريستوس كل جزء بحكتبوا جميركم. Men om ni glädjer alltid i Herren, بأمنت عبيت خدكم تجمروا. det som händer är att ni börjar växa i tron. نهلون وحجوز. Hans närvaros glädje. إذا كلهم عبيتي عوتات بحيوتنا يمتس. Det är alla dessa segrar som den hämtar i våra liv. زيت حجوز لا سكند كيتر كباب حيوتكم. Låt inte det finnas en minut där ni inte är glada i era liv. إذا وساني يدلي. Och det här krävs ett beslut. حجوزون. Så ta ett beslut. نسخن بلوز أتن كبراتني. Ni är värdefulla och segrare. Shalom. Guds frid.